Ja, jag är Torbjörn Kemper heter jag och är vd för Sensori sedan 1 juli i år. Och det var en väldigt intensiv och spännande resa och det har hänt en hel del sedan jag började faktiskt. Och det är faktiskt det jag tänker koncentrera mig på idag med dagens presentation. För ni som följer oss kanske vet om att vi släppte en pressrelease förra veckan. Och jag kommer att gå igenom den, vad det innebär för oss och vad det öppnar upp för oss. Vilka kommersiella möjligheter det nu kommer att öppna upp för oss den närmaste tiden. Men först kort om Sensori. Vi är listat företag på Nordic MTF. Och där har vi varit sedan 1 januari 2016. Men det bildades under 2015. Sensori verkar inom life science och vi bedriver både forskning, utveckling och nu kommersialisering av vår första produkt som är inom området tinnitus. Finns det någon pengar i tinnitus? Ja, om man är lite krass. För det är ju, självklart så tar vi inte bara fram produkter för att tjäna pengar. Man gör det också i det här området life science för att det ska vara nytta för patienten. Men i slutändan så behöver vi tjäna pengar. Förutsättningen för det är att åkomman är tillräckligt stor, att marknaden där ute är tillräckligt stor och att det dessutom är global. Och tittar man på tinnitus så lider ungefär 10-15% av världens befolkning av tinnitus. En annan förutsättning är ju inte att det finns, finns det en perfekt bra behandling som botar allt, då är det ju ingen idé att kliva in i den marknaden. Men så är det inte med tinnitus. Dagsläget så är marknaden väldigt fragmentiserad. Det finns inte en vi-behandling som man enbart använder. Utan tittar man på de behandlingar som finns idag så är de väldigt kostnadskrävande. De är väldigt långa. Och med blandad medicinsk evidens. Vad Sensori har är en patenterad produkt som dessutom med veckans förra besked har en hög medicinsk evidens i sin behandling av tinnitus. Jag var inne på det här att 10-15% av jordens befolkning lider av tinnitus. Och det är en ganska komplicerad diagnos. Det finns inget entydigt vad ska man säga, symptom som man kan gå efter. Utan många upplever tinnitus på olika sätt. Och man ser också en rad olika orsaker till tinnitus. Det ökar väldigt mycket och leder till väldigt i många fall till en försämrad livskvalitet. Marknaden är global. Och ska man sätta lite siffror på det här? Det finns inte så många siffror att ta av eftersom marknaden är väldigt fragmentiserad. Men om man tittar bara på amerikanska krigsveteraner 2012 så led 970 000 av tinnitus och hade rätt till handikappersättning. Och kostnaden för det uppgick till 1,5 miljarder dollar eller 1 500 dollar per patient. Så att det finns en väldigt, väldigt stor marknad där ute. Vad är det här för produkt då? Ja, vi är ju i kommersialiseringsfasen nu. Vi har nyligen testlanserat på några marknader för att testa marknaden. Är det här en specialistprodukt som man ska förskriva? Eller är det en egenvårdsprodukt, en konsumentprodukt? Men det är vårt första medicinsk-tekniska produkt och det är ett plåster mot tinnitus. Det är ingenting man tog fram igår utan det är frukten av 10 års forskning. Och över 80 miljoner har lagts ner på att ta fram den här produkten.
bland annat förutom i forskning, bland annat i tre olika studier som har pågått under flera år för att bygga evidens runt den här produkten. När vi har testlanserat den här så ser vi också att det är en kostnadseffektiv behandling. För jämför man med andra tinnitusbehandlingar så är de oerhört kostnadskrävande och dessutom väldigt långvariga. Går under dag ut, ända upp till ett år finns det, eller ännu längre, finns det andra behandlingar som tar till ett helt annat pris än vad vi kommer att lägga oss på i framtiden. Produkten är patenterad. Det är en global marknad som vi kommer att titta på, vilket vi också har jobbat med rent registreringsmässigt. Och vi ser också med att när vi har vår, det finns en stor möjlighet för hög intjäning per produkt, även om vi håller ett relativt lågt pris jämfört med konkurrenter som finns där ute på marknaden. För vad är det för marknad vi ska titta på? Ja, antingen kan man ju ha en väldigt hög, som vi ser i många andra länder, så är det oerhört dyra produkter som förskrivs och man går med under väldigt lång tid. Vad vi kommer göra med, efter vi har analyserat våra testlanseringar, så kommer vi satsa på OTC-marknaden, det vill säga egenvårdsmarknaden. I vissa länder kommer vi gå via audionom och audiologkedjor, exempelvis i Australien, där du har en väldigt uppbyggd privat sådan kategori. Och självklart ska man ju räkna på marknaden. Och man kan ju se då, ett externt företag räknar på det här utifrån de claims och utifrån de medicinska evidens som vi har runt den här produkten. Och det ser man då att redan, om man tittar på de största länderna, redan på en väldigt låg penetration av marknaden så blir det en oerhört hög volym. Så vilket innebär att det finns en stor potential där ute. Så med rätt marknadsföring, rätt affärsmodell, rätt partners så har vi möjlighet att nå ett högt värde på vår försäljning. Ja, hur fungerar det då? Ja, det är väldigt enkelt och det är ju ett form av ett plåster, om jag ska förenkla det oerhört mycket. Du sätter det bakom örat, användarvänligt. Studierna har också visat att det är säkert att använda. Och du har en 3 veckors behandlingsperiod. Och innan jag går in på de kliniska studierna nu, för ni vet ju alla som tittar på läkemedelsbolag eller bolag inom medicintekniskt. Har du ett patent? Jättebra. Har du claims som håller? Ja, jättebra. Men utan medicinsk evidens, det vill säga de kliniska studierna, så är du ingenting. Och innan jag går in på de kliniska studierna så tänkte jag visa en film från vår lansering i Australien där det uppmärksammades i de australienska TV-nyheterna. Så om du har möjlighet att sätta på den. The sound of cicadas can be charming on holidays, but for more than a million Australians that constant ringing is permanent and intrudes on their day-to-day lives. It's a condition called tinnitus. There's no cure, but a device worn behind the ears is helping silence the noise. There's nothing wrong with the sound on your TV. That's one of the noises that follows Lynn McCormack wherever she goes. Swishing like the ocean, bells, all sorts of sort of accelerations of noise and decelerations of noise. Lynn developed tinnitus following surgery. In the 30 years since, there's been no prospect of a cure. I think that is a loss. You don't actually hear silence ever again. Now a new treatment has hit the market. The antinnitus patch is worn behind the ear for 21 days. Half of patients who've used it reported some relief. It changes the way light goes into the auditory nerve, a bit like a low-level laser treatment. Of the 15% of Australians affected by tinnitus, many experience depression, fear and sleeping problems. Any breakthrough is an exciting prospect. It started at the beginning of this year and I've
It's one of the worst things I've ever been through. Other treatments include sound therapy, hearing aids, white noise generators and physio. The patch is the latest treatment approved for use in Australia. And cost is a major draw card at $110 compared with hearing aids worth thousands. I just think if there's hope for people, that there's something we can do to make this, tune the radio in, because I'm totally tuned out at the moment. Book in with an audiologist to see if the treatment is for you. Angie Asimus, 7 News. Ja, det var från den uppmärksamheten som vi fick när vi gjorde en testlansering i Australien. Produkten är registrerad i Australien och vi fick väldigt, väldigt positiv respons efter den initiala lanseringen, kan man säga. Och bland annat, som ni såg, uppmärksamhet i nyheterna också. Jag kommer inte gå in jättemycket på hur det fungerar, eftersom jag är inte tekniker, jag är inte forskare, jag är vd för det här företaget. Men jag kommer att ha en slide här som kort visar på hur det fungerar. Det man kan säga, tekniken bakom tinnitus, som också är den som är patenterad, att det är analogt med nanoteknologi. Ljuset som den bryter skapar ett koherent vatten. Och den här koherenta aktiviteten, det är viktigt för att hjärnan ska kunna inhibera upplevelsen av tinnitus. Ska vi förklara det här, så skulle jag behöva vår forskare och vår medicinska chef för att stå här i en, säkert i en halvtimme, för att gå igenom det. Det här är ett sak som vi har blivit kritiserad för. Och det kommer vi råda bot på genom att göra en film, hur teknologin fungerar, hur grundforskningen är uppbyggd runt det här. Vad hände förra veckan då? Ja, som jag sa förut, vi har lagt ner över 80 miljoner kronor på forskning och de kliniska studierna. Den första kliniska studien, vi har 3 kliniska studier. Den första var en pilotstudie som blev publicerad under sommaren i Tinnitus Journal, som är den stora tidningen som hanterar, eller medicinska tidskriften som hanterar tinnitus. Men, och vi hade sen en effektstudie som visar att 50% av de som får det här plåstret har en lindring av tinnitus. Men vi har fått propåer från presumtiva distributörer och partners att ni måste ha en placebo-kontrollerad studie också. Det är mer läkemedel. Det här är medicinteknisk produkt klass 1. Men vi lyssnade på dem just på grund av att det är en ny teknologi. Det har varit en hel del diskussioner. Är det här, fungerar inte eller fungerar det? Så vi sa, ja, okej, vi investerar i en placebo-studie också. Och den kom då förra veckan. Och den är gjord på City sjukhus i Göteborg och Sicklar och Näsa Halscenter. Och det som var positiva, det är ju att resultatet i denna dubbelblindad placebo-kontrollerade kliniska studie visar på signifikanta och statistiskt säkerställda positiva effekter av plåstret för lindring av tinnitus jämfört med placebo. Så det här är den tredje studien som visar på positiva effekter av det här plåstret. Och denna gång även jämfört med placebo. Det var gjort på 82 deltagande patienter under 3 veckor med en långtidsuppföljning. Och det här stärker då vår medicinska evidens för tinnitus med behandling mot tinnitus. Och det säkerställer också att det finns inga allvarliga biverkningar med det här plåstret, vilket innebär att det lämpar sig väl för en OTC-egenvårdsmarknad. Det vill säga att du når den stora massmarknaden där ute. Vi förhoppningsvis kommer den kommer att publiceras under 2017 i en medicintidskrift. Och sen kommer vi gå ut med den här på ett bredare plan. Och då kommer man också i den här publiceringen, kommer vi också gå i detalj naturligtvis publicera resultatet. Det här ger också goda förutsättningar för den amerikanska marknaden och att göra en FDA-ansökan.
Som jag sa förut, de övriga kliniska studierna, det finns två stycken till. Den ena är en pilotstudie som gjordes initialt och den har också blivit publicerad. Den andra är en effektstudie och även där har vi runt 100 patienter. Och resultatet var där att 50% upplevde en lindring av besvären. Fortfarande har du då, och då tycker man så här, men 50% är väl inget bra? Jo, faktiskt, om man jämför med andra tinnitusbehandlingar som är mer är en lär dig leva med problemet, det vill säga att du måste hantera din tinnitus i form av beteendeterapi eller andra maskers som man var inne på förut som behandlas under väldigt lång tid för att lindra symptomen. Så det här är väldigt, väldigt bra, men fortfarande 50% av våra kunder kommer fortfarande att undra varför de inte blir bra. Vad innebär det här för oss då? Jo, det här öppnar upp nu för oss att en offensiv kommersialisering. Och fokus kommer att vara i Europa, Kanada. Vi kommer öka på och lansera ordentligt i Australien. Tack vare den här placebo-kontrollerade studien så kan vi också förbättra och förstärka våra claims runt den här produkten. Och vad vi kommer göra det är att vi kommer hålla oss till en affärsmodell som vi kommer behålla vår produktion. Vi kommer fortsätta med produktutveckling. Vi jobbar vidare med kliniska studier. Man kan aldrig ha för lite av dem. Och registreringen, till exempel i Kanada har vi själva registrerat. Australien detsamma och Nya Zeeland också. Men till exempel när vi går in i länder som Egypten som vi har skrivit ett avtal med. Eller andra länder där vi inte riktigt vill orka med registreringen kommer våra partners att registrera. Men vi kommer inte ta in mängder med pengar för att anställa 1000 stycken säljare och själva lansera. Utan det kommer vi skriva avtal med att en distributör eller en lokal försäljnings- och marknadsorganisation, företag, hanterar den lanseringen. Det innebär en lägre risk för oss. För det kostar väldigt mycket pengar att lansera mot apotek, mot detaljhandeln. Och jag tror att det här är en bra affärsmodell för oss. Just därför att vi har väldigt effektiv produktion. Vilket gör så att vår intjäning orkar med, vår cost of goods orkar med ett led till innan apotekskedjorna eller detaljhandeln. Och självklart så behåller vi ju då patentet under hela den här affärsprocessen. Vi är registrerade i 34 länder i 4 olika världsdelar. En klass 1, medicinteknisk produkt klass 1. Det är patent eller patent pending i samtliga marknader som är viktiga för den här typen av produkt. Och vi har en ISO-certifiering också naturligtvis. Och tittar vi på då styrelsen så är det ett ganska erfaret gäng. Det är Tommy Rönngren som också är en väldigt stor ägare och grundare tillsammans med Benny Johansson för det här företaget. Då är Jim Blomqvist som är jurist som hjälper oss med de juridiska ärendena. Och Robert Tranquilli som också är jurist och skatterådgivare. Och Charles Randqvist som är legitimerad läkare och specialist inom plastikkirurgi. Och sen är det jag då som sitter som vd i bolaget. Avslutningsvis vill jag då säga att det var väldigt positiva nyheter. Nu ser jag att det försvann en bild här om den ekonomiska finansiella faktan. Men jag kan säga att vi har en kassa som räcker i drygt, lite grann beroende på vad vi gör naturligtvis, men det borde räcka i drygt ett år. Vi har möjligheter till, om det skulle behövas att ta in pengar så har vi goda möjligheter att göra det, framförallt med tanke på de oerhört goda nyheterna som kom förra veckan. Det vi kommer att se framöver här nu, det är just vårt absoluta fokus på att skriva avtal med distributörer som har gått och väntat på oss
gått och väntat på att den här studien ska bli helt klara. Tack för mig. Jag ser att tiden har gått ut. Så vi öppnar upp då för frågor. Tack så mycket, Torbjörn. Du kan komma över hit. Ska jag komma över dit? Yes. Passar ju bra, för jag har ju faktiskt tinnitus. Att du har med här som ställer lite frågor. Ja. Vi kan ju börja liksom just här. Vad gick valet till att ni kom in i Australien? Alltså så pass tidigt och kommit så pass långt. Varför blev just Australien den här marknaden? Ja, Australien är ju rent regulatoriskt så är ju de kopplade till Europa. Så att har du fått godkännande i Europa så är det lättare också att få det i Australien och Nya Zeeland. Jag glömde också nämna att vi är också registrerade i Hongkong där vi har kört en testlansering mest då mot apotek. Och inte, men vi valde i Australien att testlansera via audionom och audiologkedjor, för det är så stora privata kedjor där som det passar väl där. Mm. Och sen så tänker jag så här, det har ni säkert jättebra koll på då, men vad är det stora geografiska skillnader i de här i tinnitusproblemen runt om i världen? Så har ni hittat några marknader eller delar som är liksom betydligt mer där ni har betydligt mer större marknader? Nej, alltså tinnitus är generellt sett ligger ungefär 10-15% oavsett vilket land i världen. Men självklart så är det ju köpkraften. Man ska också kunna ha råd med att betala 790 kronor som vår produkt kostar för en 3 veckors behandling. Man vet ju aldrig vad köpkraften är. Vissa har ju väldigt kraftigt tinnitus och är beredda att lägga hur mycket som helst på att bli lindrade. Men vi har sagt, ska det här vara en OTC-produkt eller en passa bra in i kedjorna, de större audiolog- och audionomkedjorna, så tror vi att det priset är det rätta. Mm. Och er produkt då, för det, som du säger, det finns tinnitus och så finns det tinnitus så att säga. Ja, liksom. Det stämmer det. Ja. Är den heltäckande eller är det liksom, har ni märkt att det är vissa former av tinnitus som är betydligt mer behandlingsbara med just er produkt? Ja, men självklart är det alltid så att en lindrig variant är lättare att behandla. Men det vi har också sett, eller rättare sagt så här, vi har ju faktiskt inte sett de här att de svårare fallen ska vara svårare att behandla, utan det här är individuellt. Vi har varit lite så här, ja men vad är det, normala fall, de riktigt svåra fallen brukar vara svårare att behandla, men så har vi inte sett här. Däremot vad vi har sett, det är att om du får tillbaka din tinnitus så har vi sett att många patienter eller brukare eller användare eller konsumenter faktiskt köper flera omgångar till. Mm. Och vi har också sett att flera behandlingar, repetitiva behandlingar på rad, om man väntar, om man behandlar sig 3 veckor, sen väntar man en månad, behandlar sig igen 3 veckor, då har vi sett ett ytterligare bättre resultat. Mm. Och då får vi också de här som är behandlingsresistenta, att man faktiskt får en förbättring på dem. Mm. Så att vi tittar ju naturligtvis hela tiden på vad är den optimala behandlingstiden för det här? Ja, för det var min nästa fråga nu. Så vad händer efter de här 3 veckorna som då initial är för en behandling? Ja. Alltså. Ja, då har vi sett då i de kliniska studierna, om vi ska luta oss på dem, det måste man ju göra i det här laget, det är ju att 50% cirkus får en lindring av tinnitusbesvären. Även efter behandlingen då? Efter behandlingen, en kvarstående behandling. Men eftersom tinnitus är så pass... Ja, det är faktiskt så pass svårt att veta vad är orsaken. Man har till och med olika typer av symptom. Mm. Så är det faktiskt så att vi vet inte vilka exakt är det som inte får effekt. Vad är det för typ och vad är det för bakgrundliggande orsak? Vi vet att 50 stycken får effekt. Och vi vet också att om du behandlar repetitivt under en 3 månaders period så får du bättre resultat. Men de kliniska studierna är inte uppbyggda på det sättet, utan det är mer att vi har noterat det i postmarketinguppföljningarna. Mm. Har ni några som helst alltså uppenbara konkurrenter? Alltså om vi nu bortser från, precis som du sa, så har även jag fått ordinerat att lära dig leva med det. Det var liksom det jag fick. Men finns det någon annan form av behandling som du ser? Nej, men det är ju andra typer av medical device, det vill säga olika former av maskers, hörlurar som du maskerar din tinnitus med ett ljud,
eller också naturligtvis beteendeterapi där du lär dig att hantera det här under en väldigt lång period. Men vi har inga direkta, absolut inga konkurrenter som har klinisk evidens på det sätt, på den nivå som vi har. Och som har möjlighet att vara en OTC-produkt eller en form av produkt som passar en, vissa länder som privata urologkedjor. Om vi nu går och tittar lite på alltså lanseringarna i framtiden här nu. Ja. Ni nämnde att vissa av marknaderna kommer ni gå in och liksom hålla hela vägen själva, annars kommer ni leta ett partnerskap i registreringen. Ja, jag skulle vilja säga så här att ja, precis, det stämmer det. Min fråga är, liksom, vad går valen där? Liksom, varför väljer ni i vissa länder att ta de här partnerskapen där ni inte väljer att ha dem? Det är oftast regulatoriska orsaker. Europa till exempel äger vi själva registreringen. Kanada, Australien, Nya Zeeland. Men däremot länder som vi skrev ett avtal med Egypten här nu. Och då var det, eller i våras, och där var det faktiskt krav på att du måste ha en lokal partner som sköter registreringen åt dig. Får man ge ut mycket som läkemedelsföretag då, eller som företag helt enkelt? Ja, det är ju en medicinsk-teknisk produkt och i normala fall går det ju ganska snabbt att få registrerat. Men den här gången har det dragit ut på tiden. Vi har fortfarande ett avtal, vi ämnar fortfarande att lansera i Egypten. Men det har dragit ut på tiden lite grann. Det stora naturligtvis, den stora, riktigt stora marknaden är naturligtvis USA. Men innan vi är färdiga för USA och den här studien, den sista studien, ger en enormt bra möjlighet för att söka FDA-godkännande för den här produkten. Det måste jag verkligen säga. Jag säger inte att det finns ett beslut på det, men det finns en väldigt, väldigt bra grund nu för att kunna få ett godkännande. Men Europa nu, vi kommer dra lärdom nu, precis som vi drog lärdom av lanseringen i Australien, så ska vi dra lärdom, eller ja, testlansering, det var en testlansering skulle jag vilja säga. Vi ska dra lärdom av lanseringar i Europa också, så att vi vet det när vi kommer in på den riktigt stora marknaden, som jag hoppas vi kommer in på, som jag sa då. Så att, man vet man ju aldrig, då kanske vi kan hantera den lanseringen helt själva, beroende på vår kassa. Men jag vill också betona att jag kommer inte ge mig ut på några jättestora, riskabla finansiella äventyr att ta in pengar och lägga 50 miljoner på att bygga upp en säljorganisation i Europa. Utan vi måste jobba via partners som sköter sälj- och marknadsföringen direkt till konsumenter i de länderna. Eller direkt till apotekskedjorna och andra kedjor. Och sen måste jag ju säga att om man ska stå och skryta här lite grann så har ju aktiekursen gått väldigt bra. Den har ju faktiskt gått upp 50% sedan januari 2000 det här året. Och den fick ju en väldigt stor uppgång här den senaste veckan. Sen är inte jag den som är vd som ska sitta och sia om aktiekursen framöver, men vi ser ju väldigt, väldigt positivt på framtiden. Det vi måste göra, det är en stor utmaning har ju varit, det är ju att förståelse för teknologin. Och det har varit en hel del kritik från andra, både konkurrenter och även etablerade i professionen så att säga. Och där har vi tagit till oss nu faktiskt att vi måste bli bättre på att förklara teknologin och vi måste visualisera det. För det är en väldigt avancerad teknologi som man skulle kunna prata hur länge som helst om. Men vi behöver ta fram en och visualisera den och vi har också fått det från våra distributörer att det är något som vi behöver göra. Och det är på gång nu. Det är något som vi har tagit tag i. Och förhoppningsvis i samband med publiceringen av den här kliniska studien så kan vi också få bort de diskussionerna som har varit runt teknologin. Vi har någon minut över här nu om vi har en fråga från publiken. Jag har en där borta. Jag ska bara upprepa frågan här nu. Plåster, kommer man ha det under hela behandlingstiden eller tar man av och på det? Ja, det är jättebra. Du får 21 stycken plåster och du sätter det bakom örat. Det är genomskinligt så att det är väldigt, det syns nästan inte. Men du byter det var 24 timme
Och jag har ju haft det och testat det naturligtvis. Och ibland har jag haft plåster, samma plåster på mig i 5 dagar. Men man ska inte ha det för det blir smutsigt och det kan bli lite irriterad av själva smutsen då. Det vi säger det är att du ska byta en gång per dygn och så ska du tvätta med lite tvål och sen sätta på ett nytt plåster. Så att det är bra. Är det bara tinnitusen nere på ena eller på båda öronen? Ja, behandlingen som det är idag är att du sätter den på den sidan som är mest påverkad. Och det här är en framtida sak som vi kanske ska titta på. För vi har ju fått en hel del feedback att ja, men det funkar bättre när jag sätter två på båda sidor samtidigt. Och som sagt var, det är ju, vi lär oss hela tiden. Vi lärde oss oerhört mycket med kommersialiseringen, lanseringen i Australien. Och vi hade över 10 000 brukare eller patienter som har använt det här. Och vi får hela tiden bygga upp vår databas med feedback för att lära oss exakt hur behandling ska se ut i framtiden. Mm. Det finns oerhört många olika typer. Och ja, exakt. Och vi har ju ett samarbete med World Veteran Federation, ett nära samarbete med de som är som hanterar alla krigsveteraner i världen. Och där har vi ett samarbete för att se hur kan vi hjälpa dem. Men det som du säger, det är du får inte samma svar när jag frågar professionen. Frågar en läkare i öronens halsläkare i Tyskland så får jag ett svar och får jag fråga någon i Sverige så får jag ett annat svar. Det är väldigt svårt. Tyvärr är tiden ute nu, så har ni fler frågor så kommer Torbjörn vara ute i montern här. Ja, det stämmer. Så du bara kommer dit och ställa dem. Så tackar vi så mycket och önskar dig lycka till. Tack.